Så där ja. Välkomna tillbaka till en ny video. Som du sett i titeln, är det dags för mig att köra. 7 månader sedan jag körde sist. 4 månader sedan operation. Eller några dagar fler än 4 månader. Så hoppas ni är lika taggade som jag. Och du är väl också lite taggad, hoppas jag. Ja, jag är så taggad. Men du är ju taggad, ja. Här, varför är du så stel? Du är skittaggad. Ja, jag är skittaggad. Ja, så häng med, kom ihåg, gilla, dela, prenumerera. Dela framförallt för att jag är tillbaka. Jag menar, gilla framförallt för att jag är tillbaka. Jag var hos sjukgymnasten i torsdags och klarade alla såna styrketester. 4 av 4 fick jag. Jag var till och med starkare i det benet jag har blivit opererad i. Så hon sa, det är inte ofta vi ser någon komma tillbaka så här fort. Efter en korsbandsskada. 4 månader och vara lika stark i båda, eller ja, lika stark i båda benen är fan imponerande ändå. Så där vill jag lägga en liten klapp på axeln. På mig själv. kan man inte säga så? Tack. Nej, men rehaben har gått jävligt bra. Så tack JL Fysiocenter. Tack Mats Berglund. Tack Marcus Johansson som hjälpt mig att komma in på Swiften. Tack alla som har varit inblandade. Let's fucking go! Ja, vi berättar väl inte det, men det är böket i alla fall vi ska till. Eller vi är på. Det är böket som gäller. Böket som gäller. Tänker det kanske inte är det bästa att köra på Saxtorp nu. När alla är som förra är där och den är blöt som fan säkert. Nu kommer folk. Jag tänkte den. Det är man vuss som fan. Men det går nog bra. Jag tar det lugnt som fan bara, så får vi se. Hoppa över hoppen och sen tar jag inte köra mycket snabbare sen. Jag tar det lugnt. Ja. Nu ska jag värma upp. Vi är igång i alla fall, vilket känns nice. Banan var fan, den var spårig och jävlig, så att det var kanske inte bästa dagen att börja på. Man kände sig jävla osäker, så man fick det var inte det där ruset som man som jag trodde jag skulle få liksom. Men det var så jävla rädd typ. Inte rädd, men
runt högersvängen var jag lite rädd för att sätta ner fot. Men vi ska på med hard hittingen nu i alla fall. Kinnar hon har sagt det, det är jävla power i hard hitting. Kör du med hard hitting nu? Nej, inte nu, på det nya. På det nya är det bra power inne. Jaha, så men du ska på med hard hitting till Husqvarna? Kanske. Oh.